vad du har grisat här. Nu städar du upp, din jävla gris. Se åt dina jävla bögpolar också att städa. Ser ut som en jävla kärring. Ja. Hörru, din jävla glasögonorm. Ser ut som en jävla mumin. Vad är det här för jävla pupper? Opolerade. Det är en vecka för dig i buren det. En vecka. Jävla fikus. Min bäste man. Ja, som sagt, min bäste man. Hon kollar på mig, idioten. Ja. Ja. Fortsätt. Hej då.